Badman med Lilla Namo, eller Badman. Och jag sitter här i morgonpasset i P3 med Jörgen Lötgård och Kodjo Akolor. Vi har också med oss morgonens gäst, Adrien Sörbom, som är docent i sociologi. Vi pratar om engagemang. Och har ni några frågor till Adrien så kan ni skicka in dem på 72250. Då skriver man P3 mellanslag och så ställer man sin fråga om engagemang i största allmänhet. Alternativt mejla till p3morgonpasset@sr.se. Just det. Just det. Just det. Och vi har fått in en lite av frågor här till Adrien. Signaturen J skriver: men ge några bra exempel snälla. Är det inte typ så att 90% av världens tillgångar kontrolleras av 2-3 av världens befolkning? Hur ska vi få dem? 2-3%. 2-3 personer. Vi 2-3% av världens befolkning. Hur ska vi få dem att ändra sin plundring av jorden? Ja, det finns ju två vägar skulle jag tro. Men alltså, det ena är ju att faktiskt gå med ett parti. Ja. Skulle jag säga. Gå med en organisation, och då är ju partierna är fortfarande den här typen av demokrati som vi har. Är ju partierna, det är liksom minsta sammanhållande enheten. Så vill man någonting så får man gå med där. Och det tror jag är ett problem idag. Det är liksom just det där att man inte istället att man då förr kunde be organisationen, till exempel partiet, att göra jobbet. Då skulle man förlita sig på det. Men nu när vi liksom tycker att alla ansvar, alla är lika viktiga, min handling lika viktig som din, då blir det som att då kan man inte just be någon annan göra jobbet. Och då blir ingenting gjort istället. Nej. Men beror det någonting på hur organisationerna ser ut också? Att man kanske... att partierna då kanske engagerar sig mindre i den typen av frågor, att ska vi omfördela jordens resurser? Det är ju inte så många partier som har det på dagordningen liksom. Precis. Alltså, det ser ju så att partierna då inte, tror jag, de är inte så intresserade på ett sätt, så jag brukar i alla fall säga det, och då blir de arga, att de är inte så intresserade av aktiva medlemmar. Nej. Alltså, de vill ha medlemmar och så vill de att de ska betala in och så ska de dyka upp när det är val. Men egentligen så behöver man inte så många andra, för det är bara jobbigt med en massa människor som kräver att ha inflytande och vill göra saker. Så att det är ju ett problem. Alltså, om jag säger att gå med i ett parti och så är partierna så där lagom intresserade, ja, då blir det någon slags... Men då finns det ju en andra väg, det är ju då att försöka driva på i form av rörelser. Alltså, och de kommer ju och går. Alltså Occupy Wall Street är väl ett exempel på... Occupy Wall Street var ju en sån som verkligen tog upp det där med att 2-3% behärskar, eller man ska säga, dominerar jordklotets. Och så. Och på ett sätt kan jag tycka att de... Alltså, de var ju kortlivade, men väldigt, på ett sätt lyckosamma. Mm. Påverkade du dem då? Ja, men det är jag säker på att de gjorde. De fick ju väldigt mycket medieuppmärksamhet när de på flera ställen över jorden bodde i tält och ockuperade och var besvärliga onekligen. Men fick jättemycket medieuppmärksamhet. Vad fick det för resultat då, liksom, det de gjorde? Det är ju svårt för mig att säga exakt vad de fick för resultat. Men jag var till exempel, jag var i Davos. När ni vet att i januari varje år i Davos så träffas världens... Förlåt, jag vet inte vart Davos är. Jag får direkt upp så här, är det mellan Dover och Calais? Men det är det ju inte. Det jag vet inte varför det dök upp mitt huvud. Men det var det. Ja, nej, Davos ligger i Schweiz. Det är slalomställe, helt enkelt. Skidort. Och till uppe i fjällen i Schweiz så kommer världens liksom största politiker och världens 1000 största företag. Deras företagsledare träffas tillsammans med politiker varje år i slutet av januari i Davos. I någonting som heter World Economic Forum. Jag kan tänka mig att det finns mycket konspirationsteorier runt det där också. Politiker och företag som möts. Precis. Men de är då inte välkomna, de som konspirerar. Hålls ganska hårdhänt ut ifrån Davos. Men jag var där för att studera vad som hände. Och då hade Occupy rörelsen, de hade fått tillstånd att ha ett Occupy-läger i Davos. Ja, så de hade små iglos och sånt där. Och det som hände var ju ändå att de lyckades ju ändå få upp sina frågor på agendan i Davos. Så att det som de kritiserade, det var alla där tvungna att ta ställning till. Så att det hade på så sätt en direkt effekt. Man tvingade fram ett svar på något sätt. Ja, precis. Hur är det? Och hela det forumet, det årsmötet som de hade i Davos det året, det handlar ju om kapitalismens kris. Som exakt var det som Occupy-rörelsen kritiserade. Så att
Alltså det hade, där kunde man ju se en direkt effekt som det hade. Sen vet man ju inte hur långvarig den är. Nej. Det kan ju vara att den liksom, nästa år så, är de, så struntar de, ja, så är alla som träffas i Davos igen helt nöjda med kapitalismen och tycker att allting funkar jättebra. Mm. Men ändå, alltså man kan nog säga att rörelser har effekter och att det är det konstanta trycket av vad människor gör som påverkar saker och ting. Mm. Så att det gäller till exempel när det gäller klimatfrågorna, där gäller det ju att få igång någon form av rörelse. Ja. Och då kan det ju vara, som du pratade om tidigare, att det, att det behövs en Moder Teresa eller en Olof Palme eller Nelson Mandela. Alltså någon som går i bräschen. Ja, som lyckas formulera det här väldigt tydligt för oss, att det blir liksom en rörelse och att det kan finnas någon som blir ansiktet frågorna utåt, så som att man har ett tydligt mål. Ja, men som formulerar det väldigt tydligt för oss, att vi fattar, okej, okay, det här är frågan nu och här finns det en rörelse som jag kan vara, så att jag får en identitet, en känsla av att jag är med i den. Faktiskt. För lite den känslan jag fick ut av Occupy Wall Street, där det så här, man tycker att ja, men det är väl bra att folk samlas och liksom är emot saker och ting. Du gillar att vara emot generellt sett. Ja, jag är neopunkare. Men jag kände ju direkt så här, för att det funkar väl inte om man inte har någon, alltså så här, eller gör det det, alltså om man inte har någon person som man kan peka ut och säga att ja, men det här är, hen är den som driver våran fråga framåt liksom, sen står vi alla bakom och lyfter upp dem liksom, funkar det utan det? Ja, det gör det. Det är bra, det kan ju vara det, ofta så blir det ju till slut någon som framträder som, eller några stycken som framträder som ledarskapet, fastän att de inte vill det. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men det fanns ju Attack, fanns ju i Sverige under ett antal år, och organisationen Attack som var en kritik av kapitalismen, kan man säga, och som blev ganska stor under ganska kort tid, och de ville ju också vara utan ledarskap, men det blev ju ändå 3-4 personer som man så att säga associerade med Attack så fort man tänkte på dem, så, och så var det de som tillfrågades jämt och så, och det kanske, ja, det underlättar ju, men för rörelsen själv, alltså de som är med där, då kan det vara jätteskönt att det faktiskt inte, utan att alla kan känna att de är viktiga, att det har en betydelse, att det inte är liksom en storebror som står där längst fram och ordnar allting åt oss, utan det är just poängen, vi vill ju vara aktiva själva. Och det var ju det som var, så att säga, en ganska fiffig grej som de kom på med Occupy, var just att ge plats åt alla och inte gå därifrån. Det var ju nyheten, alltså många gånger så gör man en demonstration och sen går man hem. Men de gick bara inte hem. Du nämnde att de hade flera så här, bra lösningar när de har en mer decentraliserad så här, styrningsform. Vad var några av de exemplen alltså, på saker som de kom på? Själv, dels var det första innovationen då, att de bara inte gick därifrån. De bara ockuperade, stannade. Och att de gjorde det centralt då, i en liten stad. Men sen var det, sen hade ju de... Och inte våldsamt. Och inte våldsamt, nej, precis. Det är väl ganska viktigt, eller? Det är ju jätteviktigt. Alltså, de flesta rörelser börjar ju som icke-våldsamma rörelser. Mm. Sen kan det uppstå problem på vägen som gör att det helt plötsligt framstår som legitimt att använda, alltså som okej att använda våld. Det är väldigt vanligt, det blir som en spiral som går uppåt och som sen går neråt igen. Men den var ju, jag tror aldrig att det blev, det var väl någon kort tid där när de skulle försöka få bort ockupationslägren. Ja, det blev lite tumult. Ja, lite tumult. Men det var inte så att de hade det i sin personliga agenda att vara våldsamma. Precis. Emot. Nej, men de var ju där. De bodde där och i New York så byggde de ett bibliotek och de gjorde massa saker liksom på väldigt, väldigt kort tid. Och så hade de sina stormöten och på dem, de var ju, jag vet inte hur många tusen som var där och ockuperade på Wall Street. Men för att då klara av att göra det utan att ha ett just ett tydligt ledarskap, så uppfann man det, the human microphone, den mänskliga mikrofonen, som innebar att så att om jag ville säga någonting fast jag stod i ena änden, så sa jag det. Jag tycker vi ska marschera idag. Ja. Jag tycker vi ska marschera idag. Då ropade alla det kring. De som hörde. Och ja, de som hörde, precis. Jag tycker vi ska marschera idag! Jag tycker vi ska marschera idag! Nej, det var jag som tyckte det. Vad var det som original tyckte? Ja, nej, men det funkade det faktiskt. Det där. Nej, men det var aldrig så att det blev viskleken utav det hela, liksom. Nu, jag har bara upplevt det i Davos. Det är den enda gången. Och då blev det inte det. Nej, så att det inte slutar med att någon är så här, jag tycker det är mars idag! Jag vill äta marché-sallad, ja! vi kör en låt och så kollar vi hur man startar sin egen lilla sociala rörelse och vad man ska tänka på. Ghost med Katy Perry, och ni lyssnar på Morgonpasset med mig, David Reed, Jörgen Lötgård, Kodjo Akolog och
Kojak Olor och dagens gäst Adrienne Sörbom, och vi pratar om socialt engagemang. Mm. Och jag skulle egentligen bara vilja veta om man känner att man vill starta en egen liten rörelse, en social rörelse. Vad ska man något, tänka på då? Vad är du brinner för? Alltså ingenting egentligen. Nej. Och det kan man väl starta en social rörelse kring också? Ja. Eller? Rätten att inte brinna, eller? Ja, ändå demonstrera. Ja. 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 Nej, men vad är det man ska tänka på? Andra ska brinna åt den. Det tycker jag man kan demonstrera för. Absolut. Det där vill jag inte hålla på med. Brinn för min sak. Mm. Ja. Men vart startar man? Alltså, det är just svårt att starta en egen social rörelse. För en social rörelse är ju någonting som händer i tiden. Mm. Alltså, det är som ordet är en rörelse. Det är människor som börjar uppfatta tillsammans att ja, men det här är problem, det här tycker vi är konstigt, vi vill göra någonting. Mm. Så att det är väldigt svårt att göra det på egen hand. Men om man då hittar några stycken som man kan göra någonting med, då tror jag att det... Alltså, det finns ju... Inga stopp för vad man kan göra. Ja. Vad man kan hitta på för någonting. Jag har ju nämnt det här förut i programmet, men jag nämner det nu för dig. Mm. Att jag såg en föreläsning där de snackade om så här hur man gör för att lyckas med en rörelse och liksom vad så här vissa nycklar liksom som man behöver för att kunna öppna dörrarna till att skapa förändring. Snyggt. Det Ja, och då nämnde de, då tog de upp Steve Jobs och Martin Luther King som två exempel. Och då var man väldigt tydlig med att börja säga att det de har gjort, den ena är mycket bättre än den andra, för det första. Ni får välja själva vad ni tycker. Men det han sa att både Steve Jobs och Martin Luther King snackade inte om specifikt vad man skulle göra för att förändra, utan att man hade en vision om något bättre. Och utifrån det så får man folk som liksom vill förverkliga visionen eller drömmen. Liksom. Funkar det fortfarande i dagens samhälle? Kan man komma ut och bara säga att jag tror att saker och ting kan bli bättre, jag vet inte hur, men... någonting kan vi göra. Ja, men det skulle ju i princip, alltså Occupy var väl lite så. Mm. Att de bara pekade på att det här tycker vi är jävligt konstigt. Mm. Och vi vill inte ha det så här. Alltså, och i grunden så handlar det ju Occupy om demokrati. Mm. Att de uppfattade att det skulle vara på ett annat sätt än det är. Och att de alla tror jag Men vad var man tydlig med att säga till exempel vart är det vi vill vara? Eller var man bara tydlig med att säga vart vi inte vill vara och där är vi nu? Mm. Jag tror att man var inte. Och det var, till skillnad från Martin Luther King. De ju också, de var jättetydliga med att de ville vara otydliga. För så fort de för då kunde fler engagera sig. Ja, men också så fort de skulle bli tydliga, det så skulle de alltid börja bråka med varandra om de skulle bli tydligare, för då skulle du vill inte samma som jag och så vidare. Men sen skulle ju andra aktörer, typ, alltså riktiga politiker eller man ska säga, i partierna och så, då skulle de börja säga nej, men det där förslaget har vi redan haft och så skulle de åka snålskjuts på deras rörelse och då skulle rörelsen tappa rörelse. Mm. Så därför var det viktigt för dem att vara otydliga. Mm. Så att jag tror att, som du säger, att det kan vara en poäng att man bara formulerar en vision, en dröm, men den måste ju ha en någon form av riktning så att den kan ge en identitet i alla fall. För jag försökte ju starta en rörelse för ett par år sedan i det här programmet. Sen tappade jag fart i det. Alltså? Ja, men den hette ju Rörelsen, vilket jag tyckte var jättesnitsigt och smart för att jag själv kom på det. Och Rörelsen skulle jag säga. Nej, det hette Rörelsen. Rörelsen. Okay, och sen så kan man översätta Rörelsen till Rörelsen The Movement. Ja, på engelska. Eller Le Mouvement på franska. Precis. Det går ju franchiser här. Ja, det går ju franchiser. Det går att göra internationellt. Jättepåtagligt. Och då var bara poängen att vi gör saker och ting bättre. Jag vet inte hur. Ska jag ta upp den tråden? Ja, det tror jag. Men kanske var lite tydligare. Mm. Alltså ha något lite, att det går att göra någonting bättre i fråga om en specifik mål. Lite liksom. Men jag då som är klimatångest, jag tycker du ska snacka klimat. Mm. Det tror jag skulle vara väldigt bra. Hur ska jag då göra för att engagera folk i min rörelse? Eller, det är ju inte min, det är eran rörelse. Fast vi bara hänger på, ja. Men hur ska jag göra för att engagera folk? Nej, men det är ju, man måste dels ha då visionen om vad det ska kunna vara och sen ge möjligheter, alltså föreslå möjligheter att det här kan man göra så att det finns någon direkt handling som kan ha en direkt betydelse. Mm. Alltså, jag är ju ganska säker på att rörelser är viktiga och har konsekvenser även om de inte har en direkt betydelse. Men för människor som är med... Mm. är de som går med, då vill man ha en känsla av att det spelar faktiskt roll det jag gör. Det är inte bara opinionsbildning, utan imorgon ska de skriva på det här fördraget och då vill vi påverka dem. Mm. Eller någonting sånt. Hela världen tittar på just nu.
Jag tänker tillbaks på Musikhjälpen igen. Och för någonstans där så den lite utav den uppfattningen jag fick, för när man är i glasburen så sitter man bara liksom och snackar och så liksom försöker man bara driva på och engagera folk och liksom tagga till människor. Men den känslan jag fick var att när du väl har varit med och önskat en låt så blir det ditt kvitto på att delvis får man typ ett sms eller ett mejl där det säger tack för att du var med. Men så blir det också ett kvitto på att nu är du faktiskt med. Då är du investerad i frågan. Liksom, då är du med i rörelsen. Är det också ett bra knep? Liksom? Är det någonting som hjälper? Absolut. Alltså det ska ju vara just att man gör någonting själv. Mm. Och den saken ska ha en konkret effekt. Mm. Som att det här blir vatten. Mm. Eller det blir vad det nu var. Någonting sånt ska det vara. Det är likadant, så det är därför folk köper kravmärkt mjölk. Alltså därför att det är bra för mig, men det är också bra för kossorna. Och det är bra för miljön överhuvudtaget. Så det har liksom statement som man kan visa upp i kylskåpet liksom. Ja, men samtidigt så är det inte bara ett statement, utan det spelar ju roll för den där kossan som slipper gifter i maten eller i sin mat. Alltså så att det är faktiskt exakt en konkret politisk handling. Adrien, vi får tacka så hemskt mycket för att du kunde komma hit idag och prata med oss. Vi ska prata lite mer om just Musikhjälpen efter ett litet avbrott här i form av låt. Fint sagt, Dave. Ja, tack. Det var jättebra. Jag var uppe ett tag i natt. Ja, men det var bra. Knåpa. Brains Out med Kim Cesarian. Och nu kollar vi ifall Joni har någon koll på omvärlden här som kan berätta om. Ja, men visst. Nu om att 50 Cent slipper fängelse. Men först om en sexslavliga som ställs inför rätta idag. P3. Ett par är åtalade för att ha sålt runt 10 rumänska kvinnor till svenska män. En 20-årig rumänsk tjej är huvudvittne och kriminalinspektör Per Hjort som lett utredningen berättar hur hon rekryterades till det rumänska paret som styrde sexslavligan. Hon blev kontaktad av en väninna, hennes kompis, en man, som utlovar henne ett jobb på Irland. Det var inte prostitution utan ett annat jobb hon skulle jobba med. Men när hon landade sen så visar sig att det handlar om prostitution istället. I rättegången som inleds idag är det bara en enda kvinna som vågar vittna mot hallikarna. Hon var också den som råkade mest illa ut, som fick ta de värsta kunderna som exempelvis ville ha sex utan kondom, enligt kriminalinspektör Per Hjort. Management by fear, som jag säger. Man ser till att tukta dem lagom mycket. Det är ju fysisk misshandel, liksom psykisk misshandel. Det speciella i detta mål är att polisen har ett vittne som vågar berätta vad hon har varit med om. Och det gör att åklagaren har kunnat åtala paret som organiserade prostitutionen för människohandel, vilket är ett grövre brott än koppleri, vilket är alternativet. Reportrar Karin Wettere och Erika Mårtensson. Efter ovädret Simone är många kortare tågsträckor fortfarande avstängda enligt Trafikverket. Vägar i Skåne, Blekinge och Småland blockeras helt eller delvis av träd medan flygen går som vanligt. 60 000 hem är fortfarande utan ström och ovädret har avtagit i styrka nu och dragit vidare från Sverige ut över Östersjön. Man behöver inte ens träna. Bara att röra sig mer när man är ledig kan minska risken för en stroke eller hjärtinfarkt väldigt mycket. Det visar forskning från Karolinska institutet och gymnastik- och idrottshögskolan. Maj-Lis Helenius är professor i allmänmedicin och har gjort studien. Ja, vi såg alltså att de som har en aktiv fritid, och det här gällde alltså oberoende av om de tränade för övrigt, de hade ungefär 30% lägre risk att inom en drygt ett decennium då sjukna i någon hjärt-kärlsjukdom. Och 30% är väldigt mycket. Det är mer än vad man kan åstadkomma med mediciner och liknande. En ny svensk studie visar att det vardagliga som äldre personer ägnar sig åt på sin fritid påverkar risken att drabbas av en hjärt- och kärlsjukdom. Forskarna har följt över 4 000 kvinnor och män från att de var 60 år och under 12 år framåt. Det som är nytt är att
vi samla på oss lite mer detaljerade uppgifter för att kunna gräva djupare i vilken typ av fysisk aktivitet är det som är viktig då. Måste man träna? Ta i så man blir varm och svettig 2-3 gånger i veckan. Vilket vi kanske trodde för 10-15 år sedan. Eller räcker det med att vara låggradigt aktiv? Och det gör det. Och det är det som det här visar. Reporter var Linnea Olsson. I 50 Cent slipper fängelse och blir istället dömd till skyddstillsyn för att ha skadat sin före detta flickväns egendom. 50 Cent var också misstänkt för att ha misshandlat henne, men det åtalet lades ner. För drygt 2 veckor sedan avbröt Svenska fotbollförbundet ett samarbete med rapparen på grund av misshandelsmisstankarna. Götaland och Svealand får halvklart till mulet väder med regnskurar idag. Södra och mellersta Norrland mest uppehåll och i norra Norrland blir det mulet väder. Det var Peter Nyheter, klockan 9. Tack så mycket Joni, då kör vi vidare med morgonpasset. Morgonpasset i P3.